Jag kan att säga hit. Ja, och vakna dem också för en gångs skull. Titt på dig alltså, storstark lushand och lillorten. Tillsammans med två av våra sydafrikanska sjöbjörnar, nämligen Stella och Timjan. Jag tycker vi vinkar dem välkomna. Ja, vinkar ni. Och med de här långa och ståtliga framlabbarna så tar de sig fram genom vattnet. Ja. Men lillorten, du har ju ingen sjöbjörn. Och då vet du vad som gäller. Då får du gå tillbaka och ta hand om jakten på gråsäl eller något annat. Vi syns senare, ja. Tack, tack. Ja, Stella och Timja, de representerar våra pälssälar. Och det betyder att de har, till skillnad från sina släktingar sjölejonen, hela två lager med päls. Kolla! Och med så här mycket päls så krävs en hel del skötsel, ja. Och då är det bra med en böjlig ryggrad. Men vad såg vi? Sjöbjörnar, ja, de är inte bara smidiga under vattnet. Utan de kan även springa på land. Springa på land. Nej men, storstank, luspack. Hallå, ja men rör lite på er då. Springa på land sa jag. Då springer man på land. Lata och usla, vad tror sig? Ja, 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 ja. Så kan det gå. Hörde ni? Ja, det var min lilla piratkista som kurrar lite grann. Men det är ju för att jag skådar all den här förtjusande sillen som Stella och Timmy har stoppat i sig. Ja, sill, va? Ja. Det ska ju sorteras och kastas på rätt plats. Ja. Men det är ju alltid jag, ja. Det gör väl ni också, va? Ja, bra. Ja, för annars finns ju risken att våra stackars djur skadar sig på trasiga flaskor och annat bråte och sådär. Och det vill vi inte veta av. Nej, men jämmer och elände. Nu går vi vidare. Ja, titt, här står ju lillorten i ett helt hav utav späck. Ja, det här är våra grå knubbsälar. Och dessa arter hittar ni även i våra svenska farvatten. Ja! Är de inte bedårande? Jo, ja, ja. Ja, det kan vara lite svårt att se skillnad på grå knubbsälar, men ja, jag kan ge lite tips. Ja. Ni kan kika på färgen, på huvudformen och på storleken. Ni ser att Marcus här som lillorten hänger med här. Han är ju lite svart, ja. Och lite mindre och har formen som en hund ungefär. Medan gråsen är sten, han är lite gråare. Han är ganska mycket större. Ja, och har en rak profil. Men till skillnad från sjöbjörnar så är de här sälmusarna inte riktigt lika smidiga på land av sig själva. Ser ni några flärpar till ytteröron på de här sälmusarna? Nej, för de har ju inga. Nej. Istället har de små hål bakom ögat, ja precis. Och de här hålen leder direkt in till innerörat, ja. Och bra hörsel har de också, ja. Men exakt hur då? Det vet vi inte, nej. Så därför höll jag på med ett litet forskningsprojekt tillsammans med sälarna, ja, ja. Och längst ner på sälarnas korviga kropp. Där är ju baklabbarna. Eller hur storstark? Ja, där har vi dem. Och sälarna drar den här från sida till sida till sida för att få skjuts fram i vattnet. Ja. Och på varje baklapp så sitter fem tår med en massa simhud emellan. Ja, hej, hej. Ja. Fråga på den. Nej, då går vi.
somnat på min presentation. Vem är det som snackar? Är det du? Nej, inte du. Nej, men nu får du visa mig. Vem är det som sover? Nej, men det är ju luspunk som sitter och sover på arbetstid. Nej, det här ska vi nog ändra på. Hörrni, luspunk! Vad har du nu gjort? Tappa! Ja, men det är det här jag pratar om alltså. Det är inte helt riskfritt för våra marina vänner att simma runt i haven och otäcka faror som lurar under ytan, ja? Ja, jag pratar inte om monster och gastar och sånt här. Nej. Jag pratar ju om gamla bråte och skräp och trasiga fiskeredskap. Ja, men det här kan bli farliga fällor för våra djur. Det är det här jag pratar om. Att vi lämnar och kärva dem. Nej, men, Livi! Livi har trasslat in sig! Åh nej, alldeles inställd runt halsen. Ja, nej, fan, ta bort den. Hur mår hon nu då? Hur mår hon? Åh nej, hon mår inget bra. Nej, men vad ska vi göra då? Ja, hjärt- och lungräddning, bra där, storstank. Jag pumpar då. Och så behöver vi någon som blåser. Ja, styr kommer till undsättning. Ja, det är bra. Pumpa. Och blås. Och pumpa. Och blås. Oj. Blås. Pumpa. Vi var bra. Vi var bra. Men det var ju tur att det gick vägen den här gången. Men luspank, vad ska vi göra med dig nu va? Nej, men storstank, du är lika dålig du. Ja, men som kastar pant över däck och allt det här va? Nej, det blir nog rent av plankan. För ni båda två, era oduglingar till plattfötter. Och ska hoppa på plankan. Ja, här har vi dem alltså. Luspank och storstank. Ja, storstank han har Silja. Luspank har Maggi. Ja, storstank det är du som börjar. Är ni beredda? Är ni beredda? Ja! Ja, men må sämsta skeppsrotta förlora. Förloraren blev... Du, storstank!
Nej, ja, nu ska storstad bada. Nu tänker ni göra landkrabbe så här, ja. Det är väl jättevarmt i vattnet och sådär. Nej, det är inte en väljärkant. Och en massa sälbajs är det också, ja. Men det blir som piling så här, förstår du, ja. Så storstad, nu är det bara, vilket håll ska du gå? Nej, inte ens Sia kan rädda dig nu. Så är det, ja. Hej då, ja. Storstad, hör du på mig? Ja, gå till plankan nu då. Vi har ju inte hela dag på sig, det är så. Han är lite barnkocka, men vi har sagt minst en gång om året, för annars luktar han fina. Ja, storstark, du vet att det är den tiden per år. Det är väl din tur, så gå. Nej, men vad hörde du på mig? Du ska gå på planka. Vi har ju inte hela dagen på oss utan mesa. Nej, men på plankan ska du! Ja, okej, plank. Kompisar där hemma. Och kom ihåg det viktigaste utav kom ihåg det viktigaste utav var rädda om miljön. Tack och hej.